Happy St. Patrick's Day! Vi har fått ett sånt himla roligt ord från AG. Mamma, jag också har den. Ja, ni kan få den. Så det blir kvällens middag. Kött och pärer. Och uppdatering med Lara. För jag var ju inne på akuten med henne igår. Hon hade lite så här kruppsymptom. Och det gick jättebra. Jag fick ju bara vara där väldigt, väldigt länge. För det var så här observation som det alltid är. Så vi satt där typ 6 timmar. Men hon fick lite andas in lite så här adrenalin. Så hennes andning har blivit mycket bättre. Fortfarande förkyld. Som alla andra barn. Det är ju vab här hemma. Fredrik, vad ska du göra med det här då? Visa. Kolla här. Meet Academy. Du måste röra den på dig ju. Ja. Det är alltid så fint efter att Mimmi har spelat in ett samarbete här i köket. Jämt ser det ut där. Den här. Ska jag bara ligga i salt. Jag brukar köra gammalt tidningspapper för att torka av. Så här kan det se ut efter man har filmat ett samarbete. Så gud, jag orkar inte. Annan sitter och viker tvätt medan den andra delen av familjen unnar sig. Ursäkta, men det är lite tvätt här inne som behöver vikas. Mamma, jag har inte tid. Gått med Mellis efter bad. Va? Alltså vad jag gör för dina sociala medier. Jag sitter helt sjukt. Pappa! Jag sitter, pappa! Det är St. Patrick's Day middag. Jag vill sitta, pappa. Tack. Ja, kör. Skicka på lite pappa då. Åh, tack. Nu får pappa ta över. Du förstör inte den här köttbiten nu. Får jag så, pappa? Ja, här ska vara lite peppar. Tar du pepparn? Peppar. På väg. På kanten. Peppar på väg. Får jag smaka? Ja, gör det, men det är starkt. Gott. Gott. Det är starkt. Var det inte? Okej. Som ni såg innan så har jag saltat upp hela köttet och så har jag bara låtit det ligga framme så vi får upp rumstemperatur i köttet. Och jag har inte varit särskilt blyg med varken peppan eller saltet med tanke på tjockleken på den här köttbiten. Så jag tänkte att till det här så gör vi ett potatismos och sen så vill Mimmi göra någon parmesan honungskrämsås. Så det blir, tror jag, blir toppen för idag. Det ser så jävla gott ut. Jag tror jag smäller av. Jag tror att vi kör köttet på grillpannan, den gamla hederliga julkärnspannan.
Var ju riktigt dundermiddag igår. Ja, men jag mår. Och du vet vad det bästa är med att det är en dundermiddag, om det blir röster kvar. Men jag mår. En sån här fantastisk mamma. Piece of sandwich. Så vi har lingongrova, majonnäs, äggröra och det goda köttet på vår. Jag har granola, bönor och bönor. Granola. Jag vet inte vad som händer, men barnen har börjat få en babblarna-period igen. Jag är väl lilla syster väldigt nöjd i alla fall. Nu ser du. Vi springer! Ja, ni springer. Gud, jag har varit lite svettig. Men jag tänker att jag ska sminka mig lite grann så att jag pignar till i den här babbstugan. Isn't it my birthday yet? Cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing. Jag känner mig alltid så mycket piggare när jag bara får på mig lite smink. Nu ska jag ta mina vitaminer. Vitamins. Pantotensyra, omega 3, mjölksyrebakterier. Sådana grejer. Vi nackar. Fredrik ska åka på jobbet nu. Alltså, det kan inte bara vara jag som har svårt att svälja tabletter. Men jag lyssnade faktiskt på Edvin och Johannas podd och de bara, alltså hur ska det vara så svårt, för att det är som att svälja mat. Men jag tycker inte det. Va? Va? Vad är det som kommer? Det är leverans av mat! Vi har lyxen i den här vabbstugan att få press lunch, eller vad man ska säga. Kan jag vara tillsammans? Tjena! Tjena! Leo! Leo! Hej! Hey. Ja. Jag vill inte träffa folk liksom. Hörni! Kom igen! Hej! Jag har inte sett dig! Hej! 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 Mamma, jag kan vara den där lättetung och bära den. Men vad är det här? Det är att han börjar på fritt. Han börjar på fritt? Vad är det för lyxtorsdag? Här, jag har med mitt hamburgare. Oj. Kolla så mycket chili. Behövde komma ut och få lite luft med de här. Klockan är typ 12:30. Känns som att den här dagen kommer aldrig ta slut. Det är väl lite så när man är i vab-mode liksom. Men ja. Grabbarna åker i traktorbilen. Lara sover i vagnen. Jag tänker att nu när vi kommer in så tror jag att jag ska lägga mig i sängen med grabbarna och kolla på en film. Det har ju blivit en riktig mellisklubb i alla fall. I den här vabbtiderna. Jag vet inte, jag testade för första gången lite sån här vaniljkeso. Och lite blåbär och päron och vindruvor. Och jag satt på mig ett riktigt sånt där yoga mys kit set, eller vad man ska säga. Jättemysigt, från Runners faktiskt. Love it! Jag känner bara att jag flyter in i hela inredningen här. Nu lite mellis. Ska vi köra first impression på keso och vanilj?
Mm, gott. Jaha, det var länge sedan vi hade någon rådjur här. Kolla vad fin. Hihi. Hur kommer det sig? Ja, men att det ser ut så här efter en halv dag, jag fattar liksom inte. Den kan vi lägga i kylen. Det här är mitt tips att lägga sånt här i kylen för att det håller sig fräscht så mycket längre. Min kylskåpsrensning håller sig ändå ganska fräsch tycker jag. Vill du plocka diskmaskinen i? Vill du det? Vi testar det dansljuden om det är det. Tips! Köp robotavsugare om ni har bebis. De älskar att kolla på dem. Vill du kolla på robotavsugaren? Diddy, vad gör hon här till exempel? Va? Diddy ska inte vara i köket. Åh nej! Vi måste hämta den! Hörrni, det är ju påsk om cirka en vecka och jag tänker att jag vill ge lite påskinspiration. Den här delen av vloggen är i samarbete med Lint och deras Gold Bunny. Alltså, hallå! Lint, som ni säkert redan vet, är ju ett chokladmärke och de har den absolut finaste chokladen på marknaden. Och Gold Bunny är inget undantag. Extremt god, härlig, lyxig choklad i en fin, folierad Golden Bunny. Det som är karaktäristiskt för just Gold Bunny är ju det röda bandet runt halsen och den här lilla bjällran. Och idag, jag tänker att vi faktiskt ska göra en liten påskjakt åt grabbarna. Jag ska gömma lite Gold Bunnies ute i trädgården tillsammans med deras kompisar. Jag ska visa er dem sen supersöta grejer man kan köpa till. Och jag tror verkligen grabbarna kommer uppskatta att ha en liten påskjakt ute och hitta de här fina Gold Bunniesarna ute i trädgården. Efter vi har haft påskjakten klart ute så tänkte jag att jag ska dekorera en tårta som jag har bakat. Lite påskigt. Och jag tänker att det är så himla fint att ha det framme på påskmiddagen eller påsklunchen. Så häng med! Och som ni ser så har de här söta Gold Bunniesarna lite kompisar som man kan också dekorera med. De här Little Chi, det här lilla fåret, nyckelpigor. Som sagt, de klassiska Lindor-äggen. Supergoda, älskar dem. Och de här fina carrot. Så de här tänker jag är jätteroligt att dekorera med ute i trädgården. Som har varit och gömt lite hemliga skatter ute i trädgården. Ja. Skulle ni vilja ta varsin korg och ja, kolla och plocka dem? Ja. Mm. Jag kan också. Leo tar den på låret. Ja. Varsågod. Vad är det för någonting? Godis. Det är ett. Hänger det morötter i trädet? Ja, jag ser morot. Vad är det som är där då? Vad är det för någonting? Skatter! Skatter, det är godare. Jag ska titta med äggen. Mm. Skulle göra en liten inspirations- eller påskinspirationstårta. Och jag har bakat en kladdkaka och förberett. Så jag tänker att vi
ska dekorera den här med lindorägg och självklart gold bunny. Och göra en liten fin påsktårta. Påskig va? Hej! Det är mammas lilla påskbunny. Det är mammas gold bunny. Va? Ser ni att det säljs över 170 miljoner gold bunnies världen över varje år? Det är helt galet. Använde även Linds vita choklad här ovanpå kladdkakan när jag gräddade den. Nu till the masterpiece. Nu ska vi sätta gold bunnyn här och alltså gud, är den så fin! Jag tänker att den stora gold bunnyn får sällskap av de små gold bunnysarna. Blev inte den här tårtan, den ultimata påsktårtan. Jag tycker den blev så himla himla fin. Perfekt med gold bunny här på toppen och lindor äggen runt omkring. Så fint. Just nu har Lind en tävling på Instagram där man kan vinna 1 kilo stor gold bunny. Så nere i beskrivningen kan du gå in på deras Instagram och kolla och vara med och tävla. Och som sagt, 1 kilo stor gold bunny. Wow. Jag som himla fredagsfeeling idag. Har inte du det? Det är härligt på fredag. Eller hur? Fredrik tog faktiskt med Leopold på jobbet. Grabbarna är verkligen pigga nu. Men vi måste vänta en dag till. Det är fredag idag så att de får vara hemma idag också. Mamma. Från förskolan. Nästa vecka får ni gå. Mamma. Så Leopold har följt med Fredrik på jobb. De skulle fixa med en båt utomhus så att han hjälpte han med det. Så Lorenz är hemma med mig. Och Evelina. Och Lara. Va? Kul va? Det är mysigt att vara ensam. Mm. Så jag ska faktiskt nu få äran att färga Evelinas hår. Det här ska bli så kul. Sist vi färgade hennes hår var typ över 1 år sedan. Mer. Alltså det var jättelänge sedan så det ska bli så kul. Jag får färga lite hår här på morgonkvisten. Ser ni mitt smink idag? Ja, jag tycker det är lite fint. Jag är liksom det här med smink börjar tycka. Så jag tycker det är så roligt. Jag tycker det är så roligt. Men som sagt, jag ska blanda lite färg. Och så kör vi lite för- och efterbild på Evelinas hår. Vi ska göra det lite vårigt, lite blont, lite härligt. Lårban, vill du ha för lunch? Någon gottis? Jag och Lorenz ska äta falukorv och makaroner. Vi passar på, det här är en sån grej som Fredrik aldrig skulle äta. Han skulle aldrig äta falukorv. Jag tror det är någonting när han var liten att han blev dålig. Ja, jag vet inte. Vi ska äta det i alla fall. Gus, du är en gull. Du är sån gull. Visste du att du är sån gullkorv? Mm. Så gott. Hörru, Lorenz. Det här är väl en mäkta drömlunch. Visst var det gott? Ja. Bra. Thank you.
har jag... Jag tror det var vaniljsocker. Du håller på att baka. Nej, jag. Du och jag. Är du nöjd? Men älskling, hej. Älskar du mamma? Vad bra. Är det mysigt att baka? Är det mysigt att vara själv mamma? Ja, det tycker han verkligen. Det är så himla härligt att separera på dem nu, för man börjar verkligen märka deras personligheter på ett helt annat sätt. För annars, när de är tillsammans, då är det bara bråk. Alltså det är så mycket bråk nu. Jag blandar jättemycket. Du blandar jättemycket och jättebra. Du är inte blanda. Mm, så kolla här på receptet vad vi ska göra. Nästa. Vad är nästa grej här? Men vad är ägget? De är ju där i. Och jag stoppar in i. Vänta, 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 vänta. Åh, det är varmt. Nu är jag. När vi har i alltihopa, va? Nu kör vi. Ungefär 2 deciliter, löser du det? Lite till. Jag är också sia. Nu är mitt blanda. Det måste se att vi inte har glömt någonting. Det känns som att vi har glömt någonting. Ja. Kameran är ändå trasig. Fy fan! Nej. Vad fan säger du? Hör du ni det där? Det här kommer ni ha sett på Instagram säkert redan. Men vi fick ett så extremt härligt fredagsbud just nu. Med kebab från Schysst Käk. Gyros kebab och vanlig kebab. Och jättemycket goda tillbehör, men såklart så kan vi inte tumma på såserna, utan vi använder Fredriks kebabsås. Fruktes, förlåt. Men kan verkligen rekommendera den här kebaben. Sjukt god och jättegott i pita bröd också. Vad sa du? Men du, Fruktes kebabsås, kan du säga det? Fruktes kebabsås. Kul. Okej, jag har på riktigt inte tränat på 2-3 veckor, är det något sånt? Kör inte bilen, Lorenz, kör inte bilen, klockan är 7 på morgonen. Så jag tänkte att jag skulle försöka träna. Klockan är 7 på morgonen, en lördag, med barnen, när jag skulle få. Vad tror du om det? Nej, jag fixar filen, du vet när man bara, nu kör jag. Jag vill.